Yeah. Vi skulle haft det bättre än så. Jag borde inte ha packat min väska och dra från oss två. Vi skulle haft det bättre än dom, hand i hand, rosa moln och allting sånt. Vi var ärliga, eller hur? Inte bara jag. Vi skulle vara ärliga, var det inte så vi sa? Var det inte så vi var? Nej, tydligen inte, för jag ska dra. Hur i helvete kunde du ha hjärta för sånt när du har en person vid din sida som dör för dig? Helt enkelt, allt för dig. Ger upp alla sina planer, sin egen grej. Är man två eller man kompromissa? Jag skiter i poolen, jag skiter i festen. Du är viktig, jag satsar på oss två. Stannar hemma med dig, men förresten, helgen du stack utan ett enda ord. Gillade bilder på någon annan dude. Klickade bort mig i luren. Jag ville bara se så du var okej. Säg mig, vad var du? Var du med han? Och säg mig vad han gör som inte jag kan. Rädda mig snälla från alla jävla tankar. Min väska vid dörren och allting är packat. Vi har bara en minut. Du säger inte ett ord, så jag antar att vi två är. Vill inte ens säga ordet när det handlar om oss två. Vi var ju bättre än så. Vi var ju bättre än dem. Bättre än alla andra. Så varför är min väska packad? Varför är du tyst och kall? Hur kan du ens vara sur? Varför är vi slut? Jag ville bara se så du var okej.